Hej och välkomna till kvällens nyheter. Idag har vi fått mer information kring en ny sjukdom som har spridits i världen som kallas covid-19. Den har tagit som mest plats i Kina hittills. Vi har snackat med några forskare idag som kan lite mer om ämnet och som just nu jobbar på ett vaccin. Här är vår intervju med dem. Jag har fått uppgifter om att ni håller på med ett vaccin. Stämmer detta? Det stämmer mycket bra. Ett vaccin är på utveckling och så snart redo. Okej, tack så mycket för information. Tack för det. Tack själv. Vad fan? Oh! Men alltså, vaccin redo! Jo, vi tar det här. Det är lugnt. Vi kan inte sprida panik i samhället. Hallå! Hej. Hej. Jag heter Carl. Jag har hosta. Ja, då kan du gå runt på baksidan och sätta dig på stolen. Hej. Hej då. Hej, mitt namn är Dr. Andersson. Jaha. Och enligt misstankar har vi fått höra att du möjligtvis har viruset SARS-CoV-2. Ja, det stämmer. Ja. Så därför kommer vi genomföra ett antal tester för att se om du verkligen är smittad. Ja. Och det vi kommer börja med är ett blodtest. Jaha. Assistent. Välkommen. Du ska dra upp. Ja. Skulle jag kunna få en spruta? Tack så mycket. Aj. Mycket fint blod, unge man. Aj. Nu ska vi ta det. Nu kommer vi ta blodtest. Och vi tar tops. Det var konstigt smak på det. Ja, jag har en stor variation med ägde smak. Nu så kommer ditt test vara beräknat vara klart. Var ungefär 2 timmar. Ja. Så sitt kvar och vänta, du snäll. Ja, då sitter jag kvar, hallå. Yes. Singeling! Hej då. Jag kan förklara mitt egen botemedel. Ja, det ska jag. Ja, lite skönt det. Sen måste vi blanda med visp. Kan vi ta tillbaka den? Så ska vi hålla över. Ja. Jävla segra ner. Bra. Kommer där. Jajamän. Vi lyckades igen. Ut med tratten. In med den. Ja. Toapapper. Ja, vi tar toapapper nu. Ja. Jag har botemedel! Ja, va? Det tror jag aldrig på. Vi kör slingelig slung. Är det bra? Men det funkar ju! Exakt!